8 år. Det här är min nya YouTube-kanal. Låt inte min pappa missa det på svikt. Men jag ska göra det idag ändå. Och det som jag ska börja med är att smicka kinderna. Ni ser att den är lite sönder för att jag har tappat den. Nästa steg är ögonskugga och då ska jag använda den här färgen. Det är typ lite rosabrun. Nästa steg är mascara och då ska jag ha en mascara som heter Dior. Den är vit och jag ska använda den, sen den här. För att min mamma säger att den här är bra för ögonfransarna. Så när jag häller den här och sen den här på, då kommer inte det vita synas. Vita. Det är bara för att jag har lagt den här Dior. Om nu ska jag lägga den här på så inte det här vita syns. Vi får inte glömma att lägga här nere, för att där nere behöver man också lägga. Nu ska jag ha en grej som man kan ha till kinderna och läpparna. Men jag tänker ha det till kinderna för att jag lägger inte så mycket av den här rosa. Och den heter Checklips. Och den ser ut lite svart, men man ska ha lite. För att om man lägger så här lite, då syns det ändå jättemycket. För att den är jättestark. Okej, nu ska jag använda min favorit, eyeliner. Men ni där hemma, om ni har bråttom någonstans, och ni behöver göra hela vägen, kan ni bara göra så och så. Och det är det jag ska göra nu. Och jag tror väl att min mamma gör det. Sist men inte minst, läpparna. Och om ni har två favoritläppstift och ni inte vet vilka ni ska välja, då är det bara att blanda dem. Det här är mina två favoritläppstift. Det är en som jag fick av min mormors syster. Den ser så här lite brun ut, men på riktigt är den jättefin med glitter. Och sen är den här som är lite mörkröd. Och nu ska jag blanda dem och se hur det blir. Jag börjar med den här. Och sen dags för den röda. Om ni har gillat den här videon, då glöm inte att tumma upp den. Och så ses vi någon annan gång. Hej då!